Okej, jag har slutat. Nej. Har jag ju? Nej. Nej, vad har jag gjort då? Du satte på video. Det gjorde jag inte alls det. Jo. Nej, självutlösare. Jag sa ju det. Jag har inte gjort något. Jag tänker lägga upp den här på YouTube sen. Nej. Jo, om du inte kommer fram. Vi bjuder täcket på YouTube. Nu har vi sex. Med dig själv. Jag måste dö. Jag dör. Hej. Hej då. Det var kul, så står vi. Ja, vi ser ditt hår. YouTube nästa alltså.